Vidare så ska jag be att få framföra en gammal klassiker som Chuck Berry skrev. Den heter Johnny B. Goode. Men nu är det ju så att man kan inte riktigt tänka sig en svensk trubadur framföra den här på svenska. Men det är ju så att det är mycket här i livet som man inte kan tänka sig, som man får råka ut för i alla fall. Så här kommer nu Johnny vid ån. Långt in i skogen bortom varje tänkbar stadstrafik, det växte upp en kille och han lirade musik. Han brukar sitta där vid vattnet som en skogens son, och ryktet gick från killen kallad Johnny Vion, som varken kunde skriva eller läsa särskilt bra, men kunde lira både rock och hade rihade rock. Så gå, åk eller gå, gå, åk eller gå, gå dit och lyssna på, åk eller gå, gå till Johnny Vion. Orienterade på väg mot en markkontroll, han tappar bort kompassen och sitt protokoll. När han hörde tonernas elektricitet drogs han som om han var en förförd magnet, och folk från socknarna omkring då strömmade till och sa: oj, oj, den där killen kan ju lira bra. Så gå, åk eller gå, gå, åk eller gå, gå dit och lyssna på, åk eller gå. Mamma sa: i detta Svea rikes land kan du säkert skapa dig ett skogens band, och ni ska lira häcken av en solnedgång, och folk som kommer snart och köa vägen lång, för skyltarna i städerna i full neon, de säger bussen går till Johnny Vion. Någon då så gå, åk eller gå, gå, gå dit och lyssna på, åk eller gå. Tack.